Hej, vilken underbar dag det är. Gud, nej vad fint. Men, alltså förlåt, jag har på mig solglasögonen för att berätta till er att de är slutsålda. Alltså i alla fall Sunny och Storm. Det är fler som säger slut as we speak. Alltså det är så sjukt, vi fattade inte att det här skulle gå så fort. Alltså vi hade tänkt, eller jag var ju såhär, det kommer sälja slut första dagen. Och alla, alltså alla, hela Corlin och Hanna var såhär, långsamt, kom ner på jorden. Nej, vi kommer inte sälja slut alla på en dag. För vi har tagit in så att vi ska kunna sälja hela sommaren, för det är så de gör. Och jag ser ut här just nu för att jag har klämt en stor finne här. Tips, ta lite tandkräm, torka ut dem så klämmer dem. Jag lämnar barn, jag ska jobba lite nu, sen ska jag ut och springa. Och jag tänker att ni får hänga med på en lite så här: what I eat in a day. Alltså jag vet ju att sådana videos ibland kan vara triggande. Så jag vill ju säga att jag äter ju väldigt olika alla typer av dagar liksom. Det är ju inte att jag alltid äter så här. Tja. Du har så jävla all over my face bara när jag höll på att prata telefon där. All over your face, jag skulle ta dina pantburkar som att du ser ut som en fucking sopstation där du jobbar. Du var så otrevlig. För du är otrevlig, kan du gå? Du står min blogg. Jo, du var det visst. Ja, men du var ju tungra på mig så att jag ändå pratade med jobb liksom. Sorry, vi börjar blocka i vallordning. Jo, what I eat in a day. Men lite mer så här, jag tänkte bara bjussa på massa härliga recept. Alltså det är inte ens att ni fattar, ni förstår vad jag menar. Jag är liksom ansiktet ut för att må bra och äta lagom och träna. Och äta lagom är ju kanske inte min grej. Jag äter rätt mycket. Men ni fattar, gör precis det jag känner för. Så att jag vill inte att det här ska trigga någon, utan jag vill bara att ni ska få inspo till massa goda, härliga recept. Så att då sätter vi igång den här dagen. Fick upp på datorn att du hade ett genomsnitt på 12 timmar. Oh my god! Eller vänta, vart kommer det upp då? Hallå? Veckor är bort. Ja, skitsamma. 12 timmar. Jag menar, alltså det stämmer inte. Det stämmer inte. Jag fick upp på mobilen, då var det 7 timmar. Men fan, den ska ju ner. Ja, jag får typ inte sitta så mycket på mobilen. Så. De borrarna såg för jävligt ut, eller det är ju vi, så jag bestämde att vi skiter i att jobba lite och gå till parken istället. Eller hur? Och typ som idag, inte hunnit äta frukost eller någonting, men åt lite av Tintin som redan har ätit. Hon äter en macka, och så äter hon lite kebab, och så äter hon mums, och så har vi delat på det. Ska vi gå? Hej, hej! Är du redo att gunga? Du ser inte jätteglad ut. Men det kommer ändras om 3, 2, 1. Tintin! Boop! Gått en promenad, tagit massa möten på telefon. Det är väldigt trevligt, Tintin har somnat och det är dags för lunch. Tack gode gud när ens kyl ser ut så här och man är hungrig och ska spela in en What I Eat In A Day att HelloFresh finns.
Det kommer knacka på dörren om typ bara några sekunder och då kommer det stå en härlig låda fylld med massa trevliga recept. Och med min kod mat med Lovisa så får ni upp till 925 kronors rabatt på era första 4 kassar. Så se till att kolla i länken i beskrivningen och nu knackar det på dörren. I den här lådan så har jag 3 supersmarriga recept. Och vet du vad jag älskar också? Att på lådan så står det exakt vad man ska göra. Så här sorterar du mig och mitt innehåll. Så man vet exakt vad man ska göra med allt man får till. Men alltså nu kan vi se. Det här är 3 av 15 olika recept jag har fått välja mellan. Och jag valde då lax med asiatisk glaze, alltså mums. Krämig basilikakyckling, den vet jag att Buster kommer älska. Och poke bowl, alltså, och så ni förstår, man tröttnar ju aldrig på HelloFresh. Kidsen älskar det, Buster älskar det och jag älskar det. För att jag slipper stå varje dag och vara så här, öppna kylen och tänka, vad ska jag äta? Är det falukorv och makaroner idag igen så kommer jag ta livet av mig. Det slipper jag. Varje recept kommer också med olika pluppar. Så det är superlogiskt liksom, att så här, ah, men okej, det gröna. Det här är alltså lax med asiatisk glaze. Och här i, mina vänner, har vi alla kylvaror. Med kylbuffrar som man kan antingen spara då, eller om man vill tappa ut dem och sortera som plast. Idag hade jag tänkt att laga en lax med asiatisk glaze. Alltså hur god ser den ut? Tar 20-30 minuter. Alltså det är så jäkla smidigt. Receptet är även på baksidan så man kan läsa och följa punkt i pricka. Och jag suger på recept så att det här uppskattas. Allt kommer ju också på tungpackat. Vilket gör att det inte blir någon matsvinn. Och det älskar jag. Alltså man skulle aldrig tänka på att glisa sin lax. Jag skulle bara stoppa in laxen. Typ sätta på lite pesto. Alltså det här låter så jävla gott. Bra. Nej men alltså förlåt, men jag älskar HelloFresh. Nu ska vi smörja i oss det här och så kan vi få se vad vi ska fonda sen. Men det är liksom, det är portionspackat, det är så smidigt. Man kan välja att pausa sin prenumeration när man vill. Du kan välja hur många du vill ha för, hur ofta du vill ha. Alltså det är så jäkla smidigt, alltså jag älskar det här. Det står ju på recepten där, så här är något du tar att göra. Då kan du välja så här, jag vill ha jätteavancerat. Eller bara, jag vill ha det så snabbt och enkelt. Eller familjevänligt. Jag vill ha det familjevänligt, det har jag tagit. Så att alltså, nu får Tobbe inte äta det här. Men alltså, jag tänkte komma på en lite sen lunch, men... Det är så skönt att man slutar. För att jag har då 3 reels som spelar in den här veckan. Oj, den här veckan? Mm.
Det har kommit paket och ingen är gladare än jag. Hej tjejen, vet du vad Tintin? Titta! Det har kommit paket! Vi har kommit med paket. Tjena mors! Men Todd, du kan inte ha på dig pappas skor när du ska gå ut. Känner ni ens igen mig? Det är faktiskt samma dag, det här är så sjukt. Det här är bara några timmar sen vi såg. Så jag käkade lunch och massa öppna paket och så. Sen så kände jag så här, gud jag måste fixa mig och göra mig lite snygg. Så jag satt på mig en outfit. Gud det är så kaos här bak. Jag satt på mig en outfit och åkte in till stan och fotade. Och nu är jag tillbaka igen och har hämtat Todd. Vad ska du göra? Gå ut. Ja, du har på dig kepsen, vad ska du göra ute då älskling? Till igår. Ja men du, det är fel fot där va? Byt fot, jo. Ja. Men Todd, vad ska du göra ute? Kan vi inte kolla på när de springer stenen här inifrån? Nu är det rätt fot. Bra jobbat hjärtat. Vart är den andra då? Den andra. Kan det vara under, nej. Kan det vara under alla dina grejer här? Kolla. Ja. Men vad ska du göra ute Todd? Du vet att mamma kan inte följa med dig ut nu. Hon måste laga middag. Ja, det är inte ut. Nu blir det krämig basilikakyckling med potatis och äppelsallad. Vad gott. Så att vi sätter igång helt enkelt. Koka upp vatten, halvera potatis, grovhacka basilikabladen. Visste du det här knepet? Men visste du att man kunde skaka så här? Skaka åt mamma. Hår. Ska du ta den nu? Mm. Jag tar min mormor. Ska du ta min mormor? Det är mormor. Husa. Det var ju då, vart vill du? Hon är så jäkla ålder just nu. Så det är liksom, jag får typ inte sätta ner henne och jag får inte lämna rummet. Det är ju separation. Nu funkade det ju då bara för att jag skulle vilja visa det. Men det var så gott, jag är så mätt nu. Vad var jag tänkte på? Jo! Alltså förlåt, men jag började tröttna på att varje dag laga mat. Och behöva ta hand om allt det här. Förlåt men det är inte nice. Alltså det är inte nice överhuvudtaget. Jag hoppas bara att ni gillar eller ser skillnad. För att nu håller jag i min nya kamera. Det kommer komma en mic på ikväll. Det kommer komma en gimbal. Det ska bli så jävla bra hörni. Och ni kommer slippa det här ofokus och lalla. Så det är jag i alla fall taggad på. Klart slut. Hej. Kraman. Ja, den nya kameran. Det är ju faktiskt inte ofta man är två gånger på en dag i parken. Du får gå ner här va? Mamma det är. Nej. Nej, vad ska, hur ska du göra? Jag går här. Kom nu. Kom mamma. Ja, okej vänta, mamma måste hämta Tintin då och gå upp över på andra sidan. Och kom med. Akta huvudet. Är det läskigt? Är det läskigt? Här. Vad duktig du är. Vem är bäst? Todd! Du går där. Okej. Nu har jag precis duschat, sminkat av mig så skönt. Och ska göra en kopp te och lite mörk choklad. Och sen ska jag lägga mig i sängen och kolla på Heder. För att jag har insett att jag har missat hela första säsongen av Heder. Så att när jag och Buster skulle börja kolla på andra säsonger. Jag bara, gud jag har inte sett det här. Så det ska jag göra.
fruktansvärt trevligt. Jag har längtat efter det efter en väldigt lång nattning. Buss jobbar fortfarande, så jag är själv. Ja, det var den här vloggen. Glöm inte bort min rabattkod på HelloFresh, mat med Lovisa, så får ni upp till 925 kronor rabatt på era första 4 kassar. Jag kan bara säga såhär, lifehack för familjer. Alltså typ även om du är single liksom och inte tycker om att handla, så är det så skönt att ha HelloFresh hemma. Ja, love you.